Riksdagsledamot Kai Turunen byter parti och lämnar Blå framtid. Han säger att han funderat på detta en längre tid och nu hoppar han till Samlingspartiet. Blå framtid Sampo Terho beskyller Samlingspartiet för att gunga regeringen, skriver Hufvudstadsbladet. Vi ska nu gå över till vår politiska kommentator Bengt-Olof Hockanen. Hur ska vi se på Kai Turunens avhopp från Blå framtid? Det är ju för sig lite, om man tänker på omständigheterna av olika slag, men i dags dato så har vi inte sett liknande, men vi har. Men det finns också lite prekärt är det nog. Står regeringen inför en kris? Nej, ja, det är ju för sig från ett annat regeringsparti som han kan göra något av och på ett annat. Och då finns det såklart alltid. Men en större kris kan vi nog inte. Men jag skulle ändå svara med att ja. Intressant. Kan det ha någonting att göra med att Jallis Harkimo lämnade Samlingspartiet förra veckan? Det har jag svårt att inte se, för att det finns också andra inställningar i den här svångremspolitik som nu befinner vi oss i, som har av olika sådär. Men det finns ju ändå en liten, ska vi säga, pikalurva sådär. Ja, precis. Vad förundrades du mest över om vi tänker på både Kai Turunens avhopp och Jallis Harkimos avhopp? Kai Turunen måste man ju komma ihåg att det är som han haft och nu samlingsmannen. Så det är ju ingenting på detta för oroad för dig på detta. Men det är Harkimo. Där har vi ju med påståenden som vi kan såklart se med backspegel. Och det är ju det är vegetarian. Tack Bengt-Olof Hockanen för din skarpa analys som vanligt. Jag gillar det.